Jag ska utveckla och förenkla. och Här ser jag, att jag har konjugatregeln. Två stycken parenteser. 3 3 minus, plus och x-halva, x-halva här. Och Konjugatregeln säger ju det att det är första termen i kvadrat. Alltså 3 kvadrat som är 9, Minus andra termen i kvadrat. Så det är alltså x-halva i kvadrat. Och Den här parentesen och kvadraten den brukar man förenkla och skriva på det här sättet. Man skriver 9 minus. Sedan kvadrerar vi täljaren så jag får x i kvadrat här. Delat med och så kvadrerar vi nämnaren så 2 i kvadrat är fyra. Sådär. Och där har mitt svar. 9 minus x kvadrat genom 4.